Micken är på, den rekordar allting as nice, helt enkelt. Vill du på skepan? Ja, men hur är det som man smäller sampe och vad kan man skriva till en ny lite vidare? Idag ska vi ringa er på Snapchat. Okej, det är rätt fett fel. Idag ska jag ringa fans, slash, subs, prenumeranter, supportrar. Ja, allt det där man säger. Jag ska ringa folk som följer mig på YouTube och allting på Snapchat. Jag har runt 600-700 pers på Snapchat och ja... Jag tänkte att vi ringer lite folk helt enkelt. Jag ringde ju en prenumerant i typ min näst senaste video. Och det var många som skrev efter bara, kan inte du göra en video där du ringer subs liksom. Och jag tänkte bara, visst det är klart att jag det. För jag tycker det är skitkul att göra sånt där. Men det gäller bara att alla svarar, eller inte alla men många svarar. För alltså, sist så dissade alla mig, det var ju rätt tråkigt alltså. Fan, alla bara dissade mig hela tiden. Nej men skitsamma, glöm inte att tumma upp videon om ni vill ha mer såna här videos. Det här ringer liksom er prenumeranter, fans, vad ni nu blir kallade, jag har ingen aning. För skulle du kunna ha 500 likes så kommer jag göra en till sån här video. Men i alla fall, nu ska vi bara hoppa direkt in i videon helt enkelt, så let's fucking go. Just det, by the way, ni som vill ha min Snapchat, den finns down below i beskrivningen, så tumme upp. Lejam, vi ringer Lejam. Vad ska jag säga? Jag borde ha såhär, ni kan inte kommentera frågor jag ska skriva, eller jag ska säga till dem nästa video. Det var så. Hallå? Ja. Hålla på. Åh, ringa. Hallå? Tjena. Tjena. Vad gör du? Nej, inget gör om. Jag vet inte. Vaknade precis. Gött, jag också. Nice. Uppe sent igår, eller? Ja, typ 5. Wow, nice. Men, nice. Kollade du på min stream igår, eller? Ja, lite av den. Jävla kung, alltså. Ja. Men, nej, alltså jag skojar bara. Jag spelar egentligen in en video nu, så du får ju säga någonting om du var med. Ja, jag hälsar till mina kompisar, säger vi. Ja. Vad heter de då? Noel. Noel? Noel, ja. The one and only. Ja. Jävla king. Ja, men du får bra, mannen. Ja, detsamma. Tjo. Fan, hur lägger man på? Jag klickade på telefonen, jag trodde man lade på. Så bara hörde han andas fortfarande. Jag bara trodde han... Och det var fett cringe. Okay, ni kan gärna kommentera frågor jag ska ställa till dem jag ringer i nästa video. Så skriv frågor nu i kommentarsfältet. Vad jag ska ställa frågor. Inte för grova grejer, okej. Okay? Det ska vara lite roliga grejer, men... Ja, det kan vara seriösa grejer också, men... Här, Elias, kör vi. Nej, okej. Okay. Du vet Svante ringer vi. Nu kör vi. Hallå? Hej. Tjo. Vad gör du? Inget speciellt. Nice. Men vad, fan vad nice. Ja. King. Åh, fy fan vad cringe. Nej, jag räcker en video så här där jag ringer folk. Så jag bara ringer randoms. Så det blev du liksom. Så fan vad nice. Men du subbar på min YouTube va? Hur länge har du gjort det då? Jag vet inte, kanske sen i maj i år? Ja. Okej, okay, fan vad nice. Men vill du säga någonting till videon eller? Ni måste suba på Sampo, vet vad han är bäst. Oh, det där är bra. Riktigt bra grejer. Men du, jag ska ringa vidare lite där. Ja. Du får det bra. Ja. Tack, tja. Alltså, jag bara bläddrar här. Vi ringer Albin. Ska jag sätta på facecam sen? Facecam. Jag kan svara inte. Liam Skagenröre. Jag känner igen det namnet, men vi kör. Nähä. Vi får, okej, okay, nu är det tre som inte har svarat va? Jag tror det är tre. Oskar. Jag känner på mig att Oskar kommer svara. Kom igen Oskar, svara. Oskar. Oh, yes. Tjenare. Hallå. Tja. Hallå. Vem är du? Jaha, okej, just det. Tja. Fan nice. Ah, jag ringer så här random person, jag spelar in en video. Jaså? Så det blev du? Ja, fan vad gött. Fan vad nice, vad händer då? Jag sitter och QAC. Oh jävlar, vad är det för rank? DMG. DMG, det är bra. Det är bra bit, det är typ halvvägs till globala. Ja. Fan vad nice. Kollade du på min stream igår eller? Inte igår, jag var borta igår. Okej, det är lugnt. Men... Fan, hur länge har du subbat på min YouTube då?
Det är bra, det är bra, det är bra. Fan vad nice. Men du vill inte säga någonting till videon eller? Alltså. Säg något. Nej. Vill du inte säga något riktigt nice liksom? Något riktigt, riktigt nice. Stockholm kan aldrig bli lika bra som Göteborg. Men jag ska ringa vidare där. Du får det bra. Ja. Tja tja. Yes, det var lite halvstelt där kanske, men vi kör vidare, vi kör vidare. Inga konstigheter. Matte kan vi ringa. Matte smush. Matte! Kingen, kingen, kingen. Du sålde inte allt din kamera. Jävla bok. Jag räcker. Va? Ja, säg något. Säg något. Hej. Jag ringer folk på Snapchat. Hej. Kingen, kingen, kingen. Jag hör han, men jag har lagt på. Han bara kom tillbaka. Hej. Hallå. Hallå. Vem har jag kommit till? Va? Vem har jag kommit till? Anton. Fan vad nice, vad gör du? Lite Pokémon. Fan vad nice, går det bra då? Ja. Vad är din bästa Pokémon då? En Dragonite. Nice. Det är nice, det är nice. Alltså jag räcker en vid såhär när jag ringer subs liksom såhär. Jag bara ringer random folk. Vad fan nice. Och det blev du. Inte det jävligt nice? Jo. Alltså helt random, helt slump liksom. Så har du någonting att säga till YouTube liksom? Alltså säg något riktigt, riktigt nice nu. Ja, det är bra. Det där är asbra. Men du, tack för att du svarade. Ja. Du är bäst, king är du. Kör då. Ja. Det där var lite cringe. Hälften har du typ ignorerat mig. Hallå? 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 Tja. Tja. Jag ringde dig. Du svarar inte? Nej. Nej, men det är bra att du ringde tillbaka i alla fall. Ja. Du är king alltså. Okej. Okay. nej men jag räcker en video sen. Jag bara ringer random folk på Snapchat och det blir du. Okej. Okay. Känn dig hedrad. Ja. Det är nice. Har du någonting att säga till YouTube? Tja YouTube. Vad sa du? Tja YouTube. Tja YouTube. Ja. Hej YouTube. Jag vet inte om han typ var nervös eller någonting, men det där kändes lite... Lite stel. Hallå? Tjena. Tjenare mannen, vad gör du? Jag sitter och chillar. Fan vad nice. Vad, du spelar inget eller? Sätter mig och lirar lite CS. Åh, fy fan vad nice. Men alltså du bara ringde mig sådär. Hur visste du att jag liksom spelar in en video och ringer folk? Ja, det visste jag inte, sorry. Nej men alltså det är bra. Alltså jag försöker hitta folk som svarar men ingen svarar. Så det var asbra att du ringde. Jaha, men. Jävla kung där alltså. Men hur länge har du subat med YouTube då? Ja, typ 2 år. 2 år? Jävla legend alltså. Mannen. Tack. Shit alltså, så du har kollat alltså riktigt länge alltså. Jag har hållit på i typ 3,5 år. Ja. Så du har kollat. Och jävla, hur mycket subs hade jag när du började subba? Kom inte ihåg. Nej, du är riktigt. Jag tänkte bara så här. Jag gör en kanal bara för att subba barn. Och du gjorde det alltså. Ja. Fy fan vilken jävla grabb jag har här alltså. Shit alltså. Men fan vad nice. Men har du någonting att säga till YouTube då? Hej YouTube.
Hej, jävla G-rab. Han skrev, glömde säga att, glömde säga bara så du vet, dina videor är bäst, titta varenda dag. Och det skrev jag, ha, tack. Så Kevin, tack för det. Det här är den sista vi ringer, okej? Den sista. Alltså alla som ser att jag ringt den kommer bara ringa upp mig sen. Jag lovar, så var det typ förra gången. Och kan svara inte heller. Okej, vi ska hitta en sista nu som vi ska ringa här. Så vi ringer Ludde här då. Ludde, svara. Ludde, svara. Ludde. Du kommer se den här videon säkert, hoppas jag. Och då ser du, svara. Gott folk, jag tycker vi avslutar videon för den här gången. Men hoppas att den var bra, glöm inte att tumma upp videon, 500 likes. Så gör jag en till sån här helt enkelt. Kommentera jättegärna frågor eller saker jag ska säga till alla, jag ringer liksom. Ja men det kan vara vad som helst. Men inte för grova saker som jag sa. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya helt enkelt. Så hörs vi och syns i nästa video. Och glöm inte att klicka på en ny video. Om vi ser en till video någonstans uppe av den här hörnen kommer det komma upp en grå liten grej just nu. Vänta, det borde bli, jag tror det blir där. Så kolla gärna på en till video. Så hörs vi och syns i nästa video. Peace.